Karl den XII utverkar fri religionsutövning för protestanterna i Schleswig och skydd mot katolska prästerskapets ingrepp då 1707 och 1708. Här har vi då ett mycket vackert, tekniskt ocirkulerat exemplar med fullt bevarad skimrande präglingsglans och endast lätt kabinettslitage på de översta partierna då. Ja, och dessutom, ja, den har lite obetydliga hanteringsmärken då, men det är på stor hela taget ett vackert, ocirkulerat exemplar då. Och tittar man då, ja, hur sällsynt är då den här medaljen då? Jag brukar använda några källor, den stora internationella databasen Coin Archives Pro som där de flesta större auktionsföretagens resultat finns arkiverade då. Och där har då under de senaste 20 åren inte ett enda exemplar i brons sålts. Och ja, det är ju en första bra indikation på att medaljen är sällsynt i brons då. Och tittar vi sen i de stora medaljsamlingarna då så saknades den i Friherrebondes samling i brons. Den saknades även i den del av Sven Svenssons samling som såldes 1966 och 70 av Hirsch mynthandel. Och dock kan jag då konstatera att det fanns ett exemplar av den här medaljen i brons då i Sune Eberhards samling som sålde, eller Sune Eberhards krona samling som såldes av Felix Schlesinger i Amsterdam då 1937. Det exemplaret då var dock förgyllt, vilket i och för sig inte är något fel. Alltså det är väldigt vanligt att man förgyller de här medaljerna, men det var ett slitet exemplar. Enligt kataloguppgifterna så var den då kvalitet skön, det vill säga motsvarande kvalitet 1. Så att det här utbjudna exemplaret i brons är det enda av mig kända, enligt de här statistiska källorna, som jag har kännedom om i privat ego då. Och dessutom är det ett intakt och synnerligen vackert exemplar då. Så att på de här grunderna då, så här gör jag ofta när jag gör raritetsbestämningar. Jag tittar på försäljningsstatistik, jag tittar i de stora samlingarna och ser hur mycket av de här medaljerna eller mynten som finns då. Va? Och i det här fallet kan jag konstatera att jag har bara hittat en enda försäljning. Och det var från 1937 och det var ett förgyllt bronsexemplar i dåligt skick då. Och den här medaljen då är ju graverad av Arvid Carlsten. Och på åtsidan då så har vi då Karl den XII, krigarkonungen då. Om man nu ska använda något epitet då. Han har, som så många andra kungar vid den här tiden, så avbildas han då i rustning. Man ser harneskärmen sticker ut här. Han har en mantel draperad över harnesken då, sen har han då en halsduk eller en scarf då uppe under runt halsen då, och han är avbildad så som man ville vara avbildad som en krigarkonung med eget hår då. Vid den här tiden så var det väldigt vanligt att man bar peruker, så de flesta avbildningarna är med långt hår, men det la han av ganska tidigt och avbildas då med sitt eget hår då. Och i omskriften då kan vi då läsa Carolus 12, DG, de gratia, alltså av Guds nåde, Rex Svesia, kung av Sverige då. Va? Och på frånsidan då så har vi då en urna, en sån här rökurna då, man ska kalla det för. Och ur den här urnan så strömmar ju då rök, den står på en piedestal med Kristus-symbolen och bokstäverna alfa och omega på sidorna då. Och tittar vi sen då i omskriften så står det ad colem liberiori via, och i avskärningen längst ner då så hittar vi texten Sacris Silesia Evangelica Restitutis, och sen årtalet då på med romerska bokstäver då 1707. Och hela texten översatt till svenska blir då rökelsen stiger mot himlen utan att längre hindras sedan den evangeliska schlesiska kyrkan återöppnas år 1707. Så man använder då ett symbolspråk väldigt ofta på medaljerna då, va? Så att för dig som samlar vackra, sällsynta objekt av historiskt, med historisk signifikans, så är det här
ett fantastiskt objekt och dessutom graverat av Karlsten som är våran första egna inhemska svenska gravör då. Och vi ser här också i harnesk-ärmens avskärning gravörens initialer då, AK Arvid Karlsten. Okej. Okay.